Torkad mango, norskt bolag som säljer torkad mango. Hörrni, jag har nyheter. Stora nyheter. EFN Morgon börjar sända redan 7:30 nu. Kul! Kör vi! Ska vi ställa om alarmen eller? Från och med den 24 augusti börjar EFN Morgon redan vid 07:30 med dagens första marknadsuppdatering. Och 08:40 fortsätter vi inför börsöppningen. Vi ses då! Amerikanska räntor stiger igen. Tillsammans med stigande energipriser blir en giftig cocktail för både Finansdepartementet och för världens börser. Välkomna till Börsflash. Fredag 21 augusti står det i kalendern. Stockholmsbörsen är uppåt. Det blir krig och fred också i dagens program. Jag sitter ju nämligen bredvid tidigare överstelöjtnant, numera rådgivare och allmän geopolitisk expert Joakim Paasikivi tillsammans med Robert Bergqvist, förstås senior mellanslag ekonom på SEB. Vi brukar prata om börsen här. Vad tror du om den? Ja, alltså för mig, och det har jag sagt tidigare, så går ju börsen alltid upp. Om det inte är börskrasch eller världskrig. Nu har det inte varit det på ett tag. Så att har man bara tillräckligt långa linjer så ser allting jättebra ut. Ja, det kan väl ekonomer ställa upp på också. Jag ställer upp på det. Under mina 40 år som jag har hållit på med prognoser så har det alltid lönat sig liksom att man sträcker ut tidsperspektivet. Jag har ingen aning om vad börsen ska ta vägen kortsiktigt, men på lång sikt så kommer den stiga. Vart ska räntorna ta vägen då? Jag tänker att dagens program kommer att handla en hel del om amerikanska långräntor som ju... De också. Ja, 4,69 står amerikansk 10-åring i just nu. Ja, men det där är ju jätteintressant, för jag kan tycka att normalt sett när vi pratar räntor så pratar vi om det som styrs av konjunkturen, och då hamnar vi i centralbankerna. Vad ska de göra? Har vi bra tryck i ekonomin, då går räntorna upp, och så saktar det in så går räntorna ner. Så det har vi med oss fortfarande. Men det jag tycker man ser nu, det är någon typ av strukturellt skift. Att liksom räntorna som går upp oavsett egentligen vad centralbankerna gör. Så att jag hoppas ju att vi framöver kommer liksom lägga lite mer fokus på de här strukturella krafterna. Och det jag tänker på, det är då att vi har en jättestark investeringscykel just nu. Det efterfrågas mycket kapital. Och så samtidigt vet vi då att våra stater har ju ganska stora budgetunderskott, och de är ute samtidigt och dammsuger marknaden på kapital. Och då stiger liksom räntorna. Och sen har vi då det som händer just i USA. När man tittar framåt, liksom, skulderna är ju väldigt höga, och vi ser ju liksom inga stopp på var de här skulderna ska ta vägen. Och investerare idag, de vill ha mer ersättning för att de ska sitta och äga de här statsobligationerna. Om en melodiradioövergång så alltså osäkerheten, den sträcker sig både geopolitiskt, vilket är populärt att tala om nu. Alltså, vad kommer USAs framtida roll vara? Alltså, det finns ju olika grupperingar, tror jag, i den amerikanska ledningen som är isolationister eller världsförbättrare. Med lite ett extremt maga-perspektiv då. Så att, alltså, förhållanden mellan Europa ur ett säkerhets- och ett ekonomiskt perspektiv helt annat än vi har sett tidigare. I en multipolär värld finns Europa. Det är ju en stor fråga. Allt det här låter ju också dyrt, den här på randen till en världskrigstillvaron vi ska leva i när vi ska rusta upp hela tiden. Så att då får vi mer statsskuld och högre räntor som en krigseffekt också. Ja, fast alternativet är dyrare. Men det är intressant det där med alltså, vi ser ju en enorm investeringscykel. Vi måste investera i försvar, säkerhet, infrastruktur, energiomställning, teknologi, demografi. Alltså det finns hur mycket pengar som vi måste liksom spendera här framöver. Och då undrar man liksom, vem tusan ska betala allt det här? För våra stater har ju ganska stora, de har stora budgetunderskott och höga skulder. Men det gör ju våra barnbarn. Ja, men fast det där vi missar tycker jag, det är att vi är i ett läge där det håller också på att genereras jättemycket kapital. Vi har liksom åldrande befolkningar runt om i världen, och det går väldigt fort. Vi kan se hur det ser ut i Kina, hur det ser ut i Tyskland, hur det ser ut, det har vi pratat om kanske tidigare med Japan. Och när vi liksom då blir äldre, vi lever ju längre. Men det är inte så här jättepopulärt att höja pensionsåldern. Vilket innebär att vi måste ju spara som attan under den perioden som vi jobbar. För att kunna ha sen under den perioden när vi då inte jobbar. Och det här sker över hela världen, så att jag är inte orolig för liksom att det blir brist på pengar när man lägger ihop de här två faktorerna. Problemet är bara det att investeringarna måste gå fort här och nu. Och de här förändringarna med demografi och ökat kapital som kommer bildas, det går lite långsammare. Och det är det som vi nu ser, tror jag, att räntorna då, pris på kapital, går upp.
Liten tröst i sammanhanget. Joakim Paasikivi är 66 år gammal och still going strong. Så, sant eller falskt? Ja, nej, men jag lever. Men det här sker samtidigt så har vi en geopolitisk oro och ett USA som nu pratar om att man ska liksom påbörja en ekonomisk krigsföring istället för en... The most crushing economic operation ever. Men, och vilken effekt får det då på stigande långräntor och på ekonomin? Det får du fråga någon som kan det där. Men alltså det jag kan konstatera är att jag utifrån mitt perspektiv ser det ju bara som en anledning att kunna dra sig ur. Alltså förklara, declare victory and go home. Därför att ingen annan lösning av det som de har sagt att de tidigare har vunnit över 27 gånger eller något sånt. Det vill säga att man med kinetiska medel, att man ska bomba Iran till underkastelse. Det har ju fungerat kanske inte fullständigt, alltså fullständigt misslyckat är det väl. Men det man har gjort är att man drar in hela regionen i en ekonomisk någon slags centrifug eller torktumlare. Och sen hävdar man att man ska få Iran på knä, alltså ett av världens absolut mest sanktionerade länder, på knä med ekonomiska medel. Andrahandssanktioner då, i likhet med Lindsey Grahams paket som inte har gått igenom mot Ryssland, som ju egentligen bara handlade om att de som handlar med Ryssland ska straffas. Ska vi se något liknande för Kina? Iran mot Kina? Då blir Exakt, för Kina är ju en av Irans största... Eller vilka då? Så situationen blir ju... Jag tror bara att man kastar upp bollen för att kunna smasha ut i periferin någonstans och hävda att titta vad bra den gick in och sen så åka hem. Jag har väldigt svårt att se någon konstruktiv amerikansk lösning. Vi ska få mer detaljer tror jag på måndag kring det här ekonomiska krigspaketet mot Iran. Några tankar kring detta? Ändå. Nej, alltså jag har väldigt svårt att se att det här kommer att lyckas. Alltså. Det som jag har spekulerat kring det är egentligen att man då ger sig på då de länderna som handlar med Iran, som underhåller liksom den här hela krigsmaskineriet och ger då Iran då intäkterna. Och då landar man ju liksom i Kina. Och då tänker jag, men hur tusan ska man hur ska USA kunna påverka då Kina? För att vi har ju det här toppmötet mellan president Xi och president Trump då, som ska äga rum då i Vita huset här i slutet på september. Och sen är det ju som så att Kina är ju också, de sitter ju också, om vi pratar om det här med statsskulden och höga räntor som är ju uppenbarligen en akilleshäl nu för USA, så är ju alltså kineserna, de är ju tredje största ägare. Om man tittar bland de utländska investerarna av den amerikanska statsskulden. Vi har ju varit i en period där liksom, USA då, Donald Trump har ju utnyttjat olika påtryckningsmedel, inte minst då tullar för påverkande. Nu börjar det ju bli ganska klart också att resten av världen sitter ju faktiskt också har påtryckningsmedel, och nu är det ju faktiskt då ägandet av statspapper. En ekonomisk kärnvapenknapp man kan trycka på teoretiskt i alla fall. Ja, kärnvapen tycker jag låter som ett dramatiskt ord då, men liksom det är ett sätt att kunna använda faktiskt påtryckningsmedel då. Men alltså, jag kan inte se, nu blev det så långt svar på din fråga, jag kan inte se liksom hur man ska lyckas med de här ekonomisk krigsföring då mot Iran. Nej, och Trumps vurm för Xi Jinping tidigare och nu när han överger sina allierade i ett parti minut, nu senast Sydkorea, och säger att han kommer väldigt bra överens med Kim Jong-un. Alltså, det är väldigt svårt att veta om det finns en amerikansk utrikespolitisk linje som är någorlunda konsekvent. För vi har inte sett en sån. Alltså de uttalanden som kommer från State Department eller Defense Department, de går inte i takt med det som faktiskt sen sker. Så att, ja. Jag har en bild ur din presentation, Joakim, som visar på nya typer av krigsföring. Det här handlar mycket om cyberkrigsföring och ett förmodat mordförsök på Rheinmethalls vd, alltså riktade mord. Men det är intressant att liksom ekonomisk krigsföring nu läggs till paletten. Det kanske inte är någon nyhet direkt.
Nej, alltså amerikanerna sätter ju upp, deras doktrin talar om multi-domain warfare. Det är ju allting från rymden, ekonomi, diplomati, alltså allt ska sammanfalla. Och i ett seriöst hybridkrig, det som Vladimir Putin hävdar att vi för mot dem, men det ryssarna anklagar oss för att göra dem själv, det är som man brukar göra. Alltså där ingår ju alla medel. Informationskrigföring är oerhört viktig, men kopplar man det dessutom till ekonomisk krigföring, till alltså kinetisk riktade mord, eller skapar en oro, drönare mot Polen, allting sånt. Ja, men då får man ju mycket en kaskadeffekt som blir mycket starkare än bara enskilda saker. Men frågan är då, är vi så korkade att vi går på det? Ja, ibland, men inte alltid. Jag tänker att det är mycket saker där vi ändå, eller marknaden tydligt reagerar på någonting för att sen ändra sig. Det här kommer vi prata mer om alldeles strax. Jag skulle också vilja hinna dra lite nyheter och titta på Stockholmsbörsen som är starkare än övriga börser i Europa. 26 av 30 storbolag stiger. Där Nibe är klart starkast med en uppgång på över 9%. Rapporten för värmepumpbolaget visade en organisk tillväxt på 7,6%. Både intäkter och rörelseresultat var klart högre än väntat och det var en optimistisk Gert-Erik Lindqvist som mötte oss i morse. Vi är väldigt glada att kunna presentera det här och just att det är sjätte kvartalet i rad, då vågar man väl nästan börja tala om en trend. Att det är på väg åt rätt håll, det är inte en engångsföreteelse. Så det är väl den sammanfattande känslan att Climate Solution rullar på väldigt bra. Element, en stort lyft, större volymlyft och en bra marginalförbättring. Stoves har väl också varit nere och haft bottenkänning nu. Så att vi får se vad som händer i morgon, eller i natt blir det väl snarare, i förhandlingarna. Jag hyser en viss förhoppning också om att det kan bli lite bättre än vad vi kanske har föranstaltat om i både Q1 och nu Q2. Ja, vi kan också notera glada miner i gruvan idag. Boliden var upp 4%, även Sandvik och Epiroc handlas tydligt uppåt. Synsam går också starkt, 7% upp. Lite av en Haaland-effekt efter fotbolls-VM där man använt världsstjärnan i sin marknadsföring. Hemnet går det ju sämre för. Ja, Hemnet är ner ett par procent. Omsättning backar 17% i juli till 90 miljoner kronor. Det är enligt färsk månadsstatistik. Genomsnittlig intäkt per betald annons, den ökar, men totala antalet annonser, det har minskat med 10%. Och sen så kan vi säga att Implanticas rally har kommit av sig upp ungefär 6% nu. Bolaget har fått en pre-market approval, alltså ett godkännande från amerikanska läkemedelsmyndigheten som betyder att de kan jobba för en lansering i USA för sitt implantat mot halsbränna. Halsbränna får man om man försöker handla ner de amerikanska statsobligationsräntorna. Scott Bessent uppmärksammades igår för en intervju där han sagt att återköpen av statspapper kan bli större än tidigare aviserat. Han pratar också om en stor verktygslåda. Jag tänkte innan vi återvänder till geopolitik och oljepriser, kan inte du ge mig dina tankar på den här interventionen eller vad vi ska kalla det från amerikanska finansinstitutet? Nej, men det är en bekräftelse på att nu erkänner ju USA och Vita huset och kanske inte Donald Trump ändå, men det här är ju en akilleshäl. Och USA och Donald Trump har ju gått ut och lovat amerikanska väljare och amerikanska företag att det ska vara låga räntor. Och det är inte det vi har nu. Vare sig då amerikanska centralbanken som har svårt att sänka räntan och även då de långa räntorna då. Vad han ska hitta på att göra, det vet ju tusan. För att, alltså jag kan vara orolig för hur skulden ser ut nu. Vi passerar ju nu alltså 40 000 miljarder dollar. Det är ju den federala skulden. Alltså det är svårt även för mig som ekonom att begripa hur mycket pengar det här är. Men det är mycket pengar. Men det som oroar mig mer, det är när jag tittar framåt. Man tittar på liksom hur statsskulden nu bara kommer fortsätta stiga i USA och det andra som är oroande, det är ju då kombinationen med räntor som stiger. För idag så lägger man av det totala budgetunderskottet som man har i USA, som ligger någonstans mellan 6-6,5% av BNP tror jag, så är alltså mer än hälften räntebetalningar. Och lägger man ihop det här då att räntorna stiger ytterligare då med den här giftiga cocktailen då när också skulderna stiger, då blir det svårt att hantera detta. De måste återvinna förtroende och då är det bara det tråkiga uppgift. Man måste se till så att budgetunderskotten börjar röra sig neråt. Jag har väldigt svårt att se att han kommer presentera det på
Han har ju aviserat att det skulle kunna komma någonting redan idag eller då på måndag. Men signalen att man nu köper en del av de här långa obligationerna, det kommer liksom inte ändra utsikterna. Och det har ju marknaden också gett ett svar på, tycker jag, att räntorna rör sig uppåt igen. Radioövergången till dig blir att den här oredan gör att man inte vill sitta fast i kriget i Iran så länge, eftersom det gör finansiellt så ont. Det här. Jag är inte övertygad om att det är en faktor, utan det är att man inte vet. Alltså, nu kan man varken kliva i eller kliva ur klaveret utan att bli oväsen. Man föreställde sig att det var Venezuela 2.0. Det blev inte det nu ett halvår senare. Så att ja, det är dyrt, och nu de senaste beskeden från USA var att det är fri sjöfart i Gulfen som är det viktiga efter alla de andra krigsmålen som har varit, och att det här iranska kärnvapen är lika viktigt fast ändå på andra plats. Och de här skiftande beskeden om vad som är viktigt, vad strategin är, gör att är det ekonomi eller är det anseende eller är det bara att man inte vet vad man gör? Och jag är nog mer inne på att det faktiskt är punkt 3. Man vet inte vad man gör, samtidigt som får det stora effekter för oss. För jag tänker ju samtidigt att vi lever i en värld där marknaden har lärt sig att anpassa sig. Alltså, när det här startade, det är ju 6 månader sedan nu. Vi pratade om ett oljepris på $150. Där är vi inte. För att marknaden anpassar sig, antar jag. Nej, men och det får man väl säga att juryn är väl fortfarande ute än. Alltså men du har ju rätt i det här med att man tittar och summerar liksom ekonomiska data. Tittar man på företagens delårsrapporter, alltså vi ser ju inte mycket av det. Det kan komma senare, men just nu så ser vi inte så mycket av det. Och sen är det ju intressant, man backar bandet några månader till i våras. Då var det många som sa det att om Hormuzsundet är stängt, fortsatt helt stängt, då kommer det ta liksom typ bara ett par månader. Sen kör vi huvudet in i väggen och så kommer oljepriset ligga på $150-200 per fat. Där ligger vi inte idag. Jag tror vi ligger på, jag kikar någonstans kring $92 per fat då. Ja, 93 sist. 93? Ja, 93,50 har det kommit upp till. Ja. Men då är det ju, då kan man ju undra liksom, varför ligger vi inte där? Och då är det väl egentligen det här som klassiskt då bland ekonomer då. Det är ju det att vi underskattar att det kommer till ny produktion. USA har liksom ökat sin produktion. När ni höjer priserna så minskar efterfrågan. Det har vi också sett utan att det här påverkar egentligen den ekonomiska tillväxten. Och sen är ju då de här strategiska oljereserverna och som också då anpassas då. Och här tycker jag då är jätteintressant, och jag tycker vi ägnar för lite i det här det ekonomiska, finansiella och även geopolitiska spelet. Vi ägnar lite för lite tid åt Kina. De hamnar liksom lite i skuggan. Men och i min väldigt enkla analys så ser jag nästan att det är kineserna nu som har suttit där och fungerat som buffert för oljemarknaden. När priserna går upp, då släpper man på från sina strategiska reserver för att man vill skydda den inhemska ekonomin och sina exportmarknader. Man måste ju kunna fortsätta exportera då. Och när priset går ner för mycket, då kan man då köpa på sig då för att stabilisera priset. För man vill vara vän då med OPEC-länderna och tyvärr också då med Ryssland. För att Ryssland behöver ju ha då ett högt oljepris om man nu ska kunna sälja sin olja då. Så att det där tycker jag är intressant, att vi liksom... Alltså det är klart att vi har fokus på Kina, men jag tycker vi skulle ha mycket mera fokus på Kina i just det här, den ekonomiska kontexten, finansiella, jag var inne på det här med Kinas ägande av statspapper då, amerikanska statspapper, men också då deras betydelse då för det geopolitiska och energimarknaden. Men sen är alltså psykologin är alltid viktig, och nu när USA går ut och säger att vi har låtit eller underlättat, möjliggjort för 1300 var det väl fartyg från maj att passera ut genom Hormuzsundet. Alltså frågar man valfri AI så är det ungefär en fjärdedel av normaltrafiken. Så att det är inte en betydande del, men det är ändå en betydelsefull del. Och Kina då, trafiken längs Nordostpassagen, alltså Ishavskusten från Ryssland till Kina med skuggflottan som ingen kommer åt där. Men det fortsätter, och det gör att de här grejerna som man lite har flugit under radarn påverkar också att det är nog inte så farligt. Sen vill vi ju aldrig tro att det är så farligt. Alltså vi tenderar ju att inte
vi är rätt dåliga på framtiden. Men är det inte det då? För du låter ju pessimistisk. Det finns ingen riktig plan, det är svårt att komma ur den här situationen. Okej, vi kan navigera runt väldigt mycket, men när jag lyssnar på dig får jag känslan av att oljepriset ska upp. Nej, här kommer alltså, det är ju ett amerikanskt strategiskt eller geopolitiskt problem. Och jag har ju ingen aning om ekonomi. Alltså, man ska inte fråga mig om ekonomiska råd. Alla, även ekonomer har haft fel. Ja, det är alldeles uppenbart. Alltså fråga mina barn. Men den amerikanska rollen och konsekvenserna av det, de blir jättestora. Men jag brukar ju bli påmind av folk jag pratar med att 85% av världshandeln går utanför USA. Någon oljeprisinflationsspaning, tror du ändå att vi kommer att få se? Jag menar, vi gissar ju och vi vet inte, men delar du min oro för ett stigande oljepris och inflationssmitta därifrån? Alltså jag tror det kan stiga ytterligare något, men jag är inte så här jättebekymrad. Men nu ska jag möjligtvis då också liksom addera lite ytterligare då information om mina tankar då. För att nu lägger vi fokus då på oljepriset då, och vi pratar bräntolja. Tittar man på naturgas bland annat då, och jag jämför liksom naturgaspriset då i Europa jämfört med när kriget började, så är det upp med mer än 100%. Och där ligger vi kvar. Och det kommer ju få då effekter. Och det finns andra liksom oljerelaterade produkter som också har stigit i pris. Och det finns en inflationskraft där, att kostnaderna har gått upp för många företag. Och sen om man nu ska dra ut lite ytterligare då, om man går utanför kanske det här säkerhetspolitiska då, så har vi också då extremväder, och ska man fundera på hur kommer det här påverka då matpriser framöver. Det finns absolut inflationsrisker där ute. Sen är ju bara frågan, går det att höja priserna? För det jag upplever när jag pratar med många företag idag, det är då att de möter ökade kostnader, men det är inte så himla lätt att höja priserna gentemot andra företag eller mot sina kunder. För man har inte kunnat ännu acceptera den här förra prisnivåhöjningen. Och då är det väl bara att hoppas på att man liksom med hjälp av produktivitet och ökad effektivisering då kan liksom hålla ner då kostnadsbilden. Men jag är lite orolig för den här typen av inflationsimpulser. Och med detta sagt så tycker jag att vi ska absolut inte jämföra med 2022. När vi hade den energikrisen. För då kom vi liksom efter den här pandemichocken där vi hade liksom stoppat produktion, transporter etc. Och sen våra centralbanker och regeringar som liksom bara pumpade in mängder med pengar för att hålla uppe efterfrågan. Så det var ju efterdyningarna av pandemin som gav oss den inflationsmiljön. Och det är inte samma miljö som vi har idag. Men vi har de här liksom risker för stigande livsmedelspriser då och även energipriser. Bra att du tar upp det, förlåt. Ja, nej, men för det är ändå då fundera på när jag började i programmet med att prata om den här giftiga cocktailen, men då baserat på alla de här olika inflationsimpulserna, det här nya sättet att liksom genomföra krig. Joakim, vad ser du blir den största risken framåt? Hur man liksom parerar olja, gas? Ja, alltså, jag menar, kortsiktigt, Norge har gått om med USA som Europas största gasleverantör nu. Läste jag. Så vi får väl prata med norrmännen om prisläge där. Men alltså det accelererar den gröna omställningen också. Vilket ökar vårt beroende av Kina. Men alla de här sakerna går ju utanför USA. Så att, alltså, för mig så är det alltså närmast tektoniska förflyttningar av maktcentra. Det som Putin har sagt, vi vill ha en multipolär värld. Alltså be careful what you wish for, you may get it. Maktpoler förändras nu och Moskva kommer inte vara en av dem. Men definitivt Peking, New Delhi, alltså varför inte de med? Världens folkrikaste land. USA håller på att dra sig tillbaka från sin tidigare roll. Och som jag sa, finns Europa. Är vi en halv miljard människor i världens rikaste del, eller är vi 40 små eller medelstora ekonomier? Nu måste vi där sluta snart, för vi har pratat i 23 minuter. Men vi har inte pratat om Ukraina, och du nämnde Moskva, du nämnde inflationsimpulsen därifrån. Kort fråga när jag ändå har det här. Den här bombningen, man bombar något som heter Wildberry i Ryssland, alltså ryska Amazon. Jag har fått förklarat att det är ett sätt att liksom starta en finanskris för att det här är ett högt skuldsatt bolag. Jag tycker det är en intressant take på ekonomisk krigsföring, att man ger sig på enskilda bolag målmedvetet. Har du någon reflektion över det?
Ja, alltså, det är ju kaskadeffekter där också. Alltså Wildberries är ju en bank i sig. Det var ett bra sätt att flytta pengar till små orter och på ett sätt där man från utlandet. Man sålde krigsmateriel, men det får effekt alltså det, på civilbefolkningen. Och dessutom så brinner det väldigt bra, att de här stora lagren, så det syns. Så det är en psykologisk, det är en ekonomisk, det är en informations och det är en riktig krigföring när man ser till effekterna på fronten. Men den är ju ganska liten del jämfört med slag mot oljeindustrin. Alltså nu senast i natt var det mot Perm, tror jag. Alltså, så att alla de här sakerna sammantaget, den ökade ukrainska förmågan att slå mot Ryssland är jätteviktig. Men Ryssland har ju slagit ut hundratals bensinstationer i Ukraina. Så att intensiteten ökar utan att det blir några stora förflyttningar i vem det går bra för. Vill du ge en avslutande reflektion? Jag tycker det är jätteintressant det här med dels konsekvenserna nu då. Jag tänker mycket på livsmedel och spannmålsexport och sådär. Men jag sitter ju och håller mina tummar hårt för att jag tyckte här i somras att jag ändå kände mig lite mer optimistisk att man skulle kunna komma till någon typ av avslut med det här. Men det känns långt borta. Det jag kan konstatera, jag lyssnar ju på sådana experter då som Joakim, men i min värld när jag ska försöka göra prognoser, i min värld så är krig oförutsägbara. Har man väl startat ett krig så vet vi inte var det här ska ta vägen. Och för mig då, som när jag ska försöka få in de här krigskomponenterna då i någon typ av ekonomisk bedömning, så är det som, jag har ingen aning om var det här ska ta vägen. Kanske är det också därför som börsen går upp, för att man bara väljer att förbise det och blicka framåt. Vi får i alla fall blicka framåt eftersom det här programmet nu är slut och tyvärr är det helg, så vi har inga sändningar de kommande 2 dagarna. Väl på måndag morgon då med ny kalender. Börsens fortsätter 11.45 som vanligt, men EFN morgon 7:30 hoppas jag att ni är med oss för att få reda på vad det är som kommer driva marknaden. Den första tandborstar-sändningen alltså 7:30 och sen är det till frukost är vi tillbaka igen 8.40, nya tider att anpassa sig i. Men världen är föränderlig och vi är agila, eller hur? Trevlig helg! Hej då! Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand. Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa hos EFN.